Nilsson rattar skalet gold till seger. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Inte helt oväntat, va? Nej, han hade ett bra läge på förhand. Han gick bra senast på Halmstad och körde sparfota idag. Vad fick det för effekt, tycker du? Ja, han kändes väldigt fin. Hängde lite tömt till slut, men det var ingen fara. Men just aktionsmässigt så flöt det väldigt bra för honom. Hade du tänkt att köra om ledningen till att börja med? Nej, han fick öppna den farten. Han kunde ha varit lite laddad bakom bilen och ville iväg. Men jag förstod att fyran han gapade till direkt efter start. Så jag förstod att han ville köra en bit. Så då tog vi upp lite. Var det några problem sen? Nej, det var det väl inte direkt, utan han kändes bra hela vägen och gick undan enkelt. Vad tycker du ägaren ska förvänta sig framöver? De står ju här och väldigt nöjda nu när de får ytterligare en etta i raden. Ja, det är väl bara hoppas att han fortsätter på den inslagna vägen. Vad tror vi? Ja, det är svårt att säga. Han gjorde det bra idag i alla fall, så får vi hoppas bara att poletten har trillat ner och att han fortsätter att funka så här. Lite korta kommentarer om uppsittningen du har haft tidigare. Jag tänker väl på United Ås och Sebbe Castella i första hand. United Ås var kvar där bakom och med lite kraft kvar. Fick vi vara nöjd och vara tvåa bakom honom. Och sen Sebbe Castella gjorde det okej också som tre. Jag vet inte om det var tre eller fyra. Tycker du att det är ett bra år annars som körs väl? Ja, det har det väl varit. Jag har ju fått köra med honom nu tack vare den här regeln som har varit med 100 lopp. Jag körde bara 99 förra året. Så att, och sen plötsligt jag får köra lite åt åka också. Så det är klart att det har gått ett okej år. Grattis! Tack!